Hej allesammans! Idag tänkte vi prata lite grann om hur man återlämnar läromedel och biblioteksböcker innan man slutar skolan. Just det, för det är den allra sista återlämningen som ni ska göra här hos oss. Och då kan det till exempel se ut så här. Hej bibliotekarien! Hallå! Och du, jag har läroböcker en massa och en del vet jag inte riktigt vad de är och sådär. Och hur gör man med sånt egentligen? You must return all your books immediately, or else! Wow! Men Nancy! Aj! Så där kan du inte göra, då blir ju folk rädda. Nej, usch vad du är dum. Och sträckare. Nej, så där är inte vi, eller hur? Så går det inte till här. Nej. Man måste förstås lämna igen alla sina böcker innan studenten. Ja, ja. Alla läroböcker. Ja. Och sen finns det ju andra sorters böcker, till exempel. Och vem är det som kommer här? Hallå! Böcker om djur kan det ju vara. Ja, det kan vara lite fantasyböcker med trollkarlar i, till exempel, här i biblioteket. Hallå. Eller böcker om mig, eller om mig förstås. Ja, viktigast av alla tycker August i alla fall. Ja, alla de där böckerna ska in. Och det som är så bra är att biblioteksböckerna lämnar man i biblioteket. Ja. Och läroböckerna i läromedelscentralen. Ja. Det var lätt. Men om man får problem, om man inte hittar sin bok, hur ska man göra då? Så kan det vara. Då tycker jag man ska komma och prata med oss. Ja. Vi är bra på att fixa saker här i biblioteket. Ja. Det är vi. Ja. Och när man har lämnat igen alla sina böcker, vad händer då då? Då kommer det något väldigt fint. Det kommer en belöning! En hemlig belöning? Ja, som man får hämta i biblioteket. Toppen! Gud vad bra. Ja. Ja, var det allt vi ville säga idag eller? Ja, det var det faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Ja, vi ses. Hej då allesammans. Hej då.